Vad äter ni då? Burgare. Bästa crusten idag. Ja, det var det. Det här vi fick idag, det var inte alls bra. Nej, det var inte alls roligt. Ja, ja, och efter ett par bärs i den där början. Perfekt, och med lite salta pommes. Hallå. Nu är vi i Sundbyberg. Det är alltså Sveriges minsta och hamburgertätaste kommun. Det finns sjukt många hamburgerställen just här. Så vi tänkte beta av lite ställen som vi inte har testat på ett bra tag. Det finns även några bra som vi har testat alldeles nyss på YouTube. Men fokar på det nya. Så, vi ses. Eller häng med. Eller tja. Let's go! Som Linus skulle sagt om han var. Burgare. Pommes. Men. Min vilda pommes. Det här talar som inte gillar att nu smaska inte på pommes. Smaska mer. Shall we? Jag tror det. Chili jalapeno. Bacon och cheese. Som synes. Let's go. Let's go. Det blev jättemycket bacon i den här tuggan så att det blev liksom... Jag åt bacon och så lite börjar på slutet. Jag ska ta en rejäl tugga till innan jag säger någonting om vad. Alltså det är så mycket ost på min så att det är typ bara ost. Jalapenion är skitstark. Vilket, alltså i och för sig är okej, men det dödar lite de andra smakerna. Den hade varit mycket bättre med en dubbel. Den smakar jätteklassiskt. Det är, jag menar, osten klassiskt börjar sås. Det är sälta från baconet. Det är ganska knapigt bacon ändå. Det fanns lite stekligt och sånt där. Men det känns... Jättanomig. Jättanomig. Vill du döda smaklökarna med lite kallis? Ja, testa. Alltså jag håller med, jag hade inte kunnat ta ut den här i en line-up liksom, att det är smakmässigt. Bacon är god. Den här smakar ost och chili. Ska vi försöka avrunda? Mm. Vilken vill du ha då? Båda? Ja, ja, jag gör det. Okej då, publiken. Det var för mycket musik där inne, det är alldeles slamrigt, så vi käkar upp och så berättar vi lite nu då. Mm. Och nu kan vi berätta att det var en jäkligt tråkig burgare. Det var ju det. Vi testade dem när de var ganska nyöppnade för ungefär 2 år sedan och tyckte att de hade inte så mycket identitet. Det var en ganska anonym burgare. Men schysst. Men det fanns potential. Det här vi fick idag, det var inte alls bra. Nej. Det var inte alls roligt. Alltså... Det som var bra var, alltså det var garant brioche och det är okej. Okay. Och så var det kött som hade en okej okay stekyta och smakade all right. Men allt under köttet var typ dåligt. Det var jättekalla grönsaker. Ja. Salladen var iskall. Ja. Det är alltså, jag är jättebesviken. Jo men ja, det här var inte alls vad ni skulle ha gjort, Jack. Ni skulle ha gått, ni skulle ha gjort tvärtom. Det skulle bli bättre. Så nu ska vi hit the road, Jack, och testa nästa ställe. Ja. Häng med. Vad är det jag äter? Vad äter du? Jag äter en cheeseburgare med bacon, men alltså det är ju som att äta en tvättsvamp i konsistensen. Den här är bara väldigt, väldigt mjuk, väldigt saltpickad. Lite hett i alla fall, så den är okej, men... Alltså testa den där, den var bara mjukt. Den här känns tråkigare.
Men den smakar i alla fall något. Lite besvikelsernas dag idag. Alltså, oh. Det var inte dåligt. Men det var inte alls så bra som det brukar vara. Nej. Jag tog en cheeseburger med bacon. Det var lite mjukt, lite sött. Inte lite mjukt, det var mycket mjukt. Ja. Alltså. Min var ju lite, jag tog deras guldburger som jag faktiskt var med och röstade fram som Sveriges bästa foodtruckburgare på något mästerskap. 2019 tror jag var. Anyway, det var okej. Okay. Det var liksom lite kul med de olika smakerna och texturerna. Men det var inte lika bra som det brukar vara. Sorry! Än inte dagen över. Så att mer burgare kanske. Mot krubb. Min var precis som väntat. Den är jättemjuk och ganska söt. Mm. Och smakar mycket ost. Min är väldigt spicy och ganska syrlig från den yckade rödlökan. Så jag tycker det funkar okej. Men brödet är lite för försvinnande. Jag tyckte det var ganska nice. Alltså, mm. Det känns att det är ordentligt påvärmt. Och det känns som att det är liksom lite omsorg. Precis som crusten som också var förvånansvärd. Alltså, jämfört med... Den var väldigt bra. Mm. Bästa crusten idag. Ja, det var det. Jag gillar att det är mixed fries. Mm. Maltat bra, fries. Mm. Ja, det är bra, men... Jag tror vi ska byta. Jag tror att våra smakar helt olika. Ja, min var beredd på spice här. Mm. Det var nog den bästa jag ätit idag. Jag bröt honom med dig. Av de ständerna vi testat idag så var det den bästa början. Mm. Mm. Kul! Grymt. Kyrka. Än en gång för hög musik där inne för att kunna spela in. Överlag var jag lite besviken faktiskt. Ja. Jag tog en spiceburger, den var väldigt torr. Ja. Estetiskt, alla burgare såg olika ut. Ingen var snygg. Och riktigt så ska det ju inte vara. Nej. Nej, och det är lite illa när man säger att cheeseburgaren med ketchup är den som smakar mest. Ja, och man, var bäst balanserad också. Ja. Liksom. Alltså det är ett grymt ställe. Ja. Det är väl värt att komma hit. Ja, ja, och efter ett par bärs i den där början, perfekt. Och med lite salta pommes. Men det är liksom, det är detaljerna fortfarande. Ja. Och vill ni veta om vilka detaljer så kan ni ju läsa recensionen. Topplistan för Sundbyberg är helt enkelt att Bun Meat Bun är bäst. Mm. Och den början kan ni ju se, om ni vill se oss äta den, så är det i Söderortsvideon, så får ni klicka dit. Ja, vi checkar det alldeles nyss. Men bäst för idag i krubb, helt klart. Ja. Jättekul, det var riktigt nice. Ja. Mm. Men hela topplistan klipper vi in någonstans här, kanske? Där. Perfekt. Snart ska vi ge oss ut på fler börjarresor i Sverige. Likea oss, gilla oss, följ oss. Kommentera gärna. Berätta var vi ska åka i Sverige på resor. Och så drar vi på resa. Mer börjare. Mer börjare. Ses där ute. Ciao.